Jag gjorde min första tatuering för att jag var lite sugen på hur det skulle kunna vara. Och det, framförallt så var det nog för att jag var inne i en riktig hippieflumperiod. Jag ritade en bild själv som var ett hjärta med ett fredstecken i. Och så tänkte jag så här, den här, den kanske jag skulle våga sätta någonstans där den inte riktigt syns. Och så hamnar den på foten. Är det typ ett bok du har på armen där, eller vad är det för någonting? Nej, men det är ganska likt. Ja, inte samma håret. Ja, jag tyckte om det jättemycket när jag såg den bilden. Mm. Och då tyckte jag det var lite så här, dels väldigt fin och sen så kändes det just för att de blinkade att det var lite så här, flirtatious. Den här tatueringen gjorde jag för ett par år sedan. Och det är en liten påminnelse om att man ska ta livet lite med en klackspark. Eller lite så här. Man flirtar lite med livet. Var det här någon helt annan? Ja. Vad stod det? Någonting med rock'n'roll, va? Ja. Nu får jag stå för alla mina påhitt. Som jag gjorde innan allt det här Little Miss Sunshine och allt vad det var kom sig. Ja. Den andra då? Det här är min fru, Hedvig. Nähä. Jo. Har hon hjärtformade bröstvårtor? Ja, det är väldigt unikt faktiskt. Hon är född så. Ja, det var lite därför jag ville bli ihop med henne. Ja, jag förstår det. Ja. Vad står det under då? Det står Duchess som är hennes scennamn. Okay. När vi uppträder i Nicky Kittens. Mm. Så då gjorde jag den här så jag kan ha henne med mig jämt. Överallt? Ja. Att tatuera in min fru, det är ju lite friskt vågat kanske. Men jag kände att precis som med de andra tatueringarna så är de en del av mig. Och den här kvinnan kommer alltid vara en del av mig. Så det står jag för.